Kan denna flytande powerbank skada en person? Ja, det kan den. Dödsfall är extremt sällsynta, men man bör veta att kraftfull elektrisk urladdning från en elektrisk ål kan orsaka kaotiska sammandragningar av hjärtats kammare och helt stoppa hjärtslagen. Efteråt kan en person drunkna även i grundvatten. Och den elektriska strömmen från en mogen ål är dödlig för unga kaimaner och anakondor. Hur gör de det? Speciella elektrocyter ackumulerar energi som batterier. Och vid fara eller attack på bytet urladdas de samtidigt och producerar full spänning upp till 800 volt. Det är 4 gånger så mycket som den elektriska potentialen i ett uttag. Dessutom skapar ålen med hjälp av lågspända elektriska signaler en 3D-bild av omgivningen. Eftersom vattnet i Amazonflodens floder är grumligt